Som nummer ett, som det absolut sämst renoverade huset på Gärdet, hittar vi den här fastigheten som har alla rätt. Här har vi en fantastiskt ful port i lättmetall och glas. Den är eloxerad i brunt. Vi har riktigt fula fönster. Här har man satt in nya fönster inklusive karm i den gamla karmen. Så att man minimerar verkligen ljusinsläppet, och det är ju alltid ett plus om man vill vinna i den här klassen. Balkongerna har man ersatt med moderna i lättmetall med trapetskorrugerad profil. Det är också otroligt fult, måste jag säga. Sämre än så här blir det faktiskt inte. Och nu börjar det bli dags att renovera den här fastigheten igen. Och då kan man ju hoppas att man gör det lite bättre.